Jag heter Per-Arne Frisk och jag sitter i Socialkola. Som borde byta namn nu till Socialkore. Jag tänker att vi har ju pratat psykiatri i Socialkola så många gånger. När det är nästa gång så kan vi få diskutera det här, för det här är ju ett dyngbra förslag. Det var ju så att vi, det här hjulet, vi har ju 5 möten per år och vi kan inte ha många möten som helst när vi drar ihop den här stora församlingen för samarbetet mellan kommuner och landsting, regioner då. Vi hade precis passerat nu. Vi har ett årshjul som vi har kommit överens om. Ibland behöver jag lite förtydligande, för här då ska vi blanda in kommunerna i våra beslut här i fullmäktige. Och vem i kommunerna ska vi fråga om lov, vad vi får besluta om, ska jag vilja ha lite förtydligande på. Här diskuterar vi detaljer, hur man genomför. Och det trodde jag låg på nämndsnivå och tjänstemannanivå. Så jag har väldigt svårt att diskutera då om det är lämpligt med 21:30 eller om vi ska helt ett team för hela natten eller så, utan jag måste ju säga att jag litar på nämnden och tjänstemännen att de löser det. Jo, men Pirjo, alltså varför vi vill veta hur de avtal landstinget har med andra parter påverkas av de beslut vi tar över fullmäktige, det måste väl vara en mycket adekvat fråga. Och vi fick svaret från Jörnback, det fanns inte något riktigt klart besked där, utan hon verkar som att hoppas att det ska lösa sig. Men jag tycker inte att det är riktigt tillfredsställande att vi jobbar på det sättet. Ibland så känns det som att vi skulle behöva en sån här ABC-kurs i liksom hur funkar vardagen.